heter Bengt Larsson och jag är småskalig yrkesfiskare. Jag har hållit på med yrket i ungefär 20 år. Har denna båten och fiskar, men den är 10 meter längd. Fiskar både kustnära och ute i havet. Utgår ifrån Ronneby hamn i Blekinge. Fiskar då mestadels torsk. Torsk fiskar vi då med passiva redskap. Och det är krok, alltså långrev. Och sen med garn, bottensatta nät då. Det första vi gjorde på kajen innan vi åkte ut så skar vi sillen i små bitar. En liten finurlig maskin. Ungefär som skiva bröd ungefär. Och sen när vi kom ut på plats så började vi sätta ut kroken och då har vi en betlåda som vi kallar det. Man lägger sillbitarna i det och sen så agnas kroken automatiskt när den löper ut. Och man sätter ett anka i varje ände så att inte den kan driva iväg. Och nu väntar vi bara en stund här på att torsken ska nappa färdigt här och sen så börjar vi och dra upp den här långreven igen. Med en annan finurlig maskin då som vevar upp den istället. Och förhoppningsvis så får vi en fångst på detta. Krokfisket har den fördelen att man har en viss mängd krokar att fiska, men när de har nappat färdigt så fiskar det inte mer. Och därför så är det ett hållbart fiske, en hållbar metod att använda. En dag som den här är det väldigt bistet. Men å andra sidan så du kan ju inte vara ute och fiska när det är hård vind, utan det får ju vara sådana här dagar som idag när det är svaga vindar. Då går det bra att det är kallt. Det positiva med småskaligt fiske det är ju att oftast använder man redskap som är hållbara, som fiskar på ett sunt sätt. Och framtiden är att man fiskar med, att man använder sådana redskap så att fiskbestånden klarar sig. Så de är biologiskt kraftfulla att kunna reproducera sig, så man inte för äventyrar bestånden. Det är ju inte det fisket som har gjort att många fiskbestånd har blivit utarmade nu, utan det har ju man hållit på med i hur länge som helst bakåt i tiden. Utan det är ju det storskaliga, tunga fisket som man får vara restriktiv mot, att vi måste ha ett trålfiske och vi måste ha ett storskaligt fiske också, men det måste bedrivas även det på ett hållbart sätt med hållbara fiskemetoder, och det är ju dess fiskets utmaning att komma dit här. Jag har hela tiden haft fisket som en jättestark hobby och så tänkte jag att jag ska inte sitta och ångra när vi är pensionär att jag inte har testat att vara fiskare. Och det var faktiskt ett av de bästa valen jag har gjort, för att jag får ju faktiskt hålla på med min hobby som ett yrke.